En av Stockholms stads högsta politiker, det socialdemokratiska stadsbyggnads- och kulturborgarrådet Roger Mogert, avgår i spåren av MeToo-kampanjen. Flera kvinnor har vittnat om att han utnyttjat sin maktposition för att få kontakt. Mogert ber i en skriftlig kommentar kvinnorna om ursäkt samtidigt som partiet har utrett saken internt och funnit ett beteendemönster som inte är acceptabelt. Alltså jag kan inte alla detaljer och jag behöver inte känna till dem heller. För det räcker för mig att, en politiker i sån stor maktposition som ett borgarråd i Stockholm är har missbrukat den för att komma i kontakt med kvinnor som i sin tur känner sig utsatta.